När man känner sig nere, när man känner sig låg, då ska man inte göra något roligt och inte heller gå till psykolog. Man ska inte ta ledigt från jobbet och inte heller sjukskriva sig. Man ska bara vara som vanligt, förutom en liten grej. Man ska äta piller. Det finns nästan piller för allt mot psykiska baciller. Det finns nästan piller för allt. Så när du vill sluta röka, när du vill bli smal, det finns en massa piller mot detta och ett piller mot dålig moral. Ett piller mot din sambos aggressioner, ett piller mot kassande dräkt, ett för att överhuvudtaget orka och ett piller mot din skumma gamla släkt. Man ska äta piller. Det finns nästan piller för allt mot starka cigariller. Det finns nästan piller för allt. Men när man ätit alla dessa piller, när nästan allt blir bra, då kommer man till problemet som ingen har tänkt på utom jag. Och det ska jag nu berätta, för det är ingen hemlighet. Men när man vill sluta med alla dessa piller, så finns det ingen piller för det. Man ska äta piller. Det finns nästan piller för allt, för stora piller.